Varför börjar en vanlig kvinna som Ann-Marie att dricka? Har hon någon chans att komma tillbaka till livet och orka leva också utan sina vinflaskor? Ann-Marie, alkoholist, är en pjäs av Annette Kullenberg om en kvinna på väg att gå ner sig, på väg att släppa taget. I rollerna både skådespelare och yrkesverksamma inom sjukvården. Ann-Marie, alkoholist, här i TV1 måndag 19.30. Av Sveriges 8 miljoner invånare har 1 miljon ingen TV. Över 500 000 kvällsarbetar. Och 2 miljoner är så unga eller gamla att de inte orkar se på TV. Återstår 4,5 miljoner människor. 60 000 gör lumpen. 40 000 har utvandrat. 600 000 betalar inte sin licens och tittar alltså inte på TV. 200 000 är med i korpen eller springer i skogen. Lika många sitter på krogen. 1 miljon är bortbjudna. 100 000 är på kongresser eller kurs. Återstår 2,5 miljoner. 1200 gör sina röster hörda på fackliga möten. Och 198 000 försöker göra sig hörda. 100 000 människor är på väg hem. 60 000 gör någonting helt annat. Fy skäms. 147 personer är på Stadsteatern. 100 000 skatteplanerar. 30 000 är på toaletten. Och 50 000 skriver insändare till televisionen. Och 46 stycken är recensenter. Och de tittar aldrig på TV. Återstår cirka 2 miljoner. 200 000 har varit på Systembolaget. Och 3% tillhör felmarginalen. Men de som är kvar, 1,2 miljoner, gör alla som Birgitta. Jag tittar alltid på Svar direkt. Just det, Birgitta Skander är en av de 1,2 miljoner tittare som i höstas såg på Svar direkt från Göteborg. Programmet som är kontroversiellt, aktuellt och som ger besked. Programmet som ses av gammal. Som göteborgare tittar på programmet Svar direkt. Och ung. Jag kikar alltid på Svar direkt. Ja, över 160 000 tonåringar ser på Svar direkt. Programledare är Sivert Öholm. Tisdagen den 25 februari är han tillbaks igen. God afton och välkomna till Aktuellt söndag. Och detta är huvudinnehållet ikväll. We'll bide our time, but we will disperse the civilians, protect them, take care of them. And then we hit Enrile and Ramos. If they don't surrender. En hotfull president Marcos ikväll vägrar ju upp läget lika förvirrat som krig.